snurr. Vi byter goggles tror jag. Bakhjulet.
märkligt att det är helt vitt, så man ser inte om man följer någon bana eller någonting. Typ lägga i fyrskiften och försöka sladda. Där är det en katt, tror jag. De vill ju lägga i fyrskiften och ut på isen och försöka. Vi kan försöka lite fyrskift då. Kolla om det är något kul. Där borta.
lite blött ut. Dag i veckan. Och så hörs vi i nästa video. Hej då!